Jag tror att vapes är skadligare för barn än för vuxna. Det här är Magnus Lundbäck och han är vapeforskare. Han och hans team har gjort en ny forskningsstudie på 22 unga vuxna om hur nikotin i en vape kan påverka kroppen. Här inne studerar vi hur kroppens blodkärl påverkas av e-cigarett. En vape innehåller ofta nikotin och här görs en testundersökning för att se hur det påverkar kroppen. Och då ska vi kolla effekterna före och efter att Maja röker en e-cigarett. Ja, det Sara har tittat på är hur blodkärlen drar ihop sig av e-cigaretter som ett tecken på att det blir en skada. Den signalerar att någonting farligt händer efter att man använder e-cigaretter. På de här kurvorna så ser vi före rökning, att det var tydliga effekter på kärlen, kärlen mår bra. Och sen så tittar vi på hur det såg ut efteråt och då är det inte samma reaktion. Eftersom vi ser de här omedelbara effekterna efter att man använder e-cigaretter, både på hjärta och på lunga, så tror vi att i framtiden, så som kan inträffa för rökare, så kan det leda till hjärtsjukdom och lungsjukdom, som då kan utveckla hjärtinfarkt, men också proppar i hjärnan som ger syrebrist och hjärnskada. Trots att studien bara visar vad som händer i kroppen direkt efter man vapat, menar alltså Magnus att det kan bli farligt i framtiden. Magnus säger att forskningen är unik för att de ser att blodkärlen påverkas snabbt och han tror att vape är skadligare för barn. Barn har en växande kropp och är mer känsliga för gifter som nikotin. I studien har de inte tittat på smakerna, men hur är det med dem, Magnus? Jag tror att de kan vara farliga eftersom smakämnen som finns i godis till exempel är gjorda för att man ska äta och att de ska hamna i magsäcken. Men de är inte gjorda för att man ska dra ner dem i lungorna. Och för de barn som röker vape eller e-cigarett, vad skulle du säga till dem? Jag skulle säga att de absolut ska sluta. Det är det absolut klaraste rådet.